Ett omslag som har varit svårt att undvika om man har hängt på Booktok senaste åren, det här är Cursed Bunny utav Bora Chung. Bok nummer 265 i min läsutmaning 2023. Den blev shortlistad till International Booker Prize 2022. Det här är en sydkoreansk författare, det är en samling, en novellsamling, ganska skruvade. Ja, med betoning på skruvade snarare än på ganska. Det är ibland lite Lite vulgärt och lite gränslöst för sakens skull kan jag tycka. Den blir lite ojämn. Vissa av berättelserna blir jag väldigt engagerade i och tycker jag väldigt mycket om. Vissa blir mest bara transportsträcka. Den, liksom, den, den ringer in någon typ av genre som har blivit lite mer populär precis nu Just det här väldigt vulgära, gränslösa, lite skräckaktiga men nästan lite gåraktiga eh, short story-samlingarna. Som kanske någon som Mariana Erikes som jag har tidigare i år, Fulländar. Här blir det lite mer blandat resultat. Jag kommer ge den en 3 av 5.